Nej, det blir nog fel. Det är klart som fan. Deploying flashbang. Yes. Det var minnen där. Jag har aldrig fått skjuta någon i ansiktet. Kan få komma och skjuta loket i ansiktet. Alltså, vart är de? Ja, jag vet inte, de säger ju aldrig någonting. Ja, det är de. Ja, perfekt flash. Nista sida. Nej men! Vad gör du? Nej, jag svimmar! Jag svimmar, jag skjut! Oh, yeah. Det där måste jag kolla på skjutmen. Jag kan inte andas! Kan någon oddshotta? Alltså vad fan hände? Var är han? Tyst! Jag lever han fortfarande? Alltså, jag vet. Akta melan nu bara, så vi inte skjuter honom. Alltså, du är så sjuk! Jag rankar! Jag har tappat det totalt. Åh, jävlar vad sjukt! Åh, jag svimmar.